Andrew av flöten, hjärtligt lukka för morgon. Tack för det, Marianne. Ja, hade det en juta jag har. Kan nummer det där? 5 alltid, ja. Jo, nummer 5. Nummer 5, ja, och känslan är lukka gå kvar för. Ja, jag vet inte vad det är. Kanske det att vi vinner det så där så sista det, men det är förfärligt stört för mig där. Det måste jag säga. Ja, kvart nu sport ifrån Benjamin så samma sportning. Kvart helt tur års att det räcker tid i hoppet som stannar överst nu till allt ändar. Ja, han är en av grunderna också, men ja, det är som helt över konserra ut här mon viktig löt någon. Nekva löter har inte vi gå att jag gör men det vill säga att jag kan allt där och här vet jag vi klara att hålla nekva viktigt säkra fram vi har en tapp något puttest men ta stå alltså så har vi klara ver här. Jag går så fram till nu där 5 måste det rätt att få att nummer 6 så istället det går så ut. Ja, jag vill kanske vara vitla röna där och till allt stort att spela för fälla så ja och fälla är så att alltid vinna så vi så länge vi klarar vi så vill jag gärna vara vitla jobba vinna ett match rätt.